Åsan Eriksson på en tredje just nu. Bullvik där har vi på en fjärde plats. Men då har vi en bil som är på yttre kanten här också och försöker ta sig in. Det är ingen mindre än Martin Svensson som försöker passera på yttre kanten här. Tar sig vid Bullvik i alla fall. Och på en fjärde plats då till Svensson. Thank you.